Många som bor i stora delar av vårt land upplever att man är bortglömda. Att man inte existerar på den politiska dagordningen. Att den värld som de lever i inte finns i de mediala spaltmetrarna. Varför har det blivit så här? Jag heter Emil Broberg och är vänsterpartist. Tillsammans med min hund Lisa ska jag under den här sommaren ge mig ut och besöka ett antal olika verksamheter, människor och företag över hela Östergötland. Jag tror att det här kommer bli en jättespännande och bra och viktig resa. Där vi i Vänsterpartiet kan få med oss massa nya förslag som vi ska kunna driva politiskt de kommande åren. Men idag ska vi iväg och besöka Boka grönsaker i norra Östergötland utanför Grytgöl. Och ska träffa Micke och Isabell som driver företaget sedan några år. Jag hoppas kunna prata med dem om hållbart jordbruk, matförsörjning och det att leva på landsbygden. Hej! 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 Välkommen! Ja, tack! Hej! Micke, hej! Så här ser det ut helt enkelt. Så ser det ut. Ja, det är det här som är Boka grönsaker. Ja. När vi flyttade hit då hade det stått tomt i 30 år. Då. Så att det här var ju liksom en plats som inte producerade någonting längre. Så här ni har liksom brukat i princip från grunden har ni liksom verkligen... Ja, precis. Själva grejen med företaget det är ju att det heter Boka grönsaker. Och då kan man boka en grönsakskasse som man prenumererar på. Så det kommer varje vecka. Ja, men då är det en variation av säsongens grönsaker i den här kassen. Då, liksom. Så att den här ytan som är typ 2000 kvadrat knappt levererar alltså mat till 50 familjer i säsong. Och den gör ju också att vi är helt självhushållande på grönsaker hela året om. Vi odlar ju kanske bara upp till 60 olika sorters alltså, grönsaker. Som, alltså, 60 olika grönsaker. Som 40 av dem går väl till försäljning ungefär. Ja. Och resten är bara till självhushåll. Liksom. Det är fantastiskt att se liksom hur det växer och man bokstavligen ser hur det växer här. Hur kommer det sig att ni började med det här och starta företag och odla grönsaker? Vi odlade till oss själva och så kom vi till en punkt där vi odlade för mycket för vad vi kunde äta på ett år. Och man kan ju säga att det var ju det som var grejen. Ja, så började vi sälja lite grann men då var det ju så här när det inte var en så här ständig tillgång liksom. Så funkade inte riktigt det. Och då var vi så här, men vi måste nog ha mer grönsaker till salu så. När jag har liksom tänkt på besöken och resan som jag ska göra runt i Östergötland och träffa olika verksamheter här så är det så tydligt att det finns en del av samhället som liksom verkligen har varit bortglömt eller ett land som har varit bortglömt nästan. Men upplever ni att liksom, det har varit ett glömt land det här för politiken? Ja, nej men absolut. Absolut. Så känns det. Och det känns ju också att vi får det ju sämre för varje år. Så är det. Alltså vi märker... Den busslinjen läggs ner, de lägger ner barnomsorgen här i byn, så vi har ingen barnomsorg. Trots att det finns underlag. Liksom. Ja. Det bara blir liksom bara mer och mer så här grejer som... Mm. Ja, det är liksom man själv som ska typ underhålla och fixa allting. Det blir ju också, det samhället som blir då, det blir ett utanförskap. Alltså jag tror inte man tänker på, vissa saker glöms bort, till exempel mat i affären, virke... Och det finns så mycket saker som är de så här grundläggande mänskliga behoven som produceras på landsbygden. Som om det inte hade funnits, då hade det inte gått att bo i en stad. Landsbygden är också en förutsättning för att staden ska kunna finnas. Ska inte den som producerar mat till alla andra ha liksom bra förutsättningar? Eller vill vi inte att någon producerar mat? Alltså, och sen kanske man inte heller ska behöva tänka att man ska välja bort välfärden. Nej. Välfärden är för alla. Det är ju som det här med när det var corona och vi skulle åka då 6 mil enkel väg för att ta provtagning eller för att vaccinera oss. Jag var liksom höggravid och jag försökte verkligen få komma till provtagning i Finspång 2,5 mil bort men de var stenhårda på att jag skulle åka till Norrköping. Jag fattar inte hur det kan gå ihop så här. Jag är jättebesviken på det här. Men om ni då fick liksom ha en önskelista, önska 3 saker om vi hade liksom en magisk lampa här liksom, från politiken. Man säger utifrån er möjlighet att bo och verka och leva på landsbygden så här.
Alltså jag känner nummer ett skulle ju vara en förskola. Det är en sån här grundläggande liksom samhällsservice. Det behöver ju verkligen inte vara något extra. Alltså bara det här basala. Fast egentligen också att alla matproducenter i Sverige fick liksom bättre villkor, tänker jag. Ja. För att det är ju också så att även de stora lantbruken, många har ju också svårt att få det att gå ekonomiskt ihop. Man har ju oftast ett annat företag vid sidan om som liksom stöttar upp. För att du kan inte bara hålla på med lantbruk. Men sen också det här om man liksom ändå ska smälla upp vindkraftverk och sånt där, då får man väl betala tillbaka då? Till oss som bor här. Ja, men en ordentlig så här, standardhöjning i vårt liv. Ja, men visst, då kan ni sätta upp vindkraftverk liksom. Men då får någon finansiera den där förskolan då och sådär. För så tror jag, om jag inte har fel, så är det mer i Norge. Att har du vindkraft, har du vattenkraft i kommunen, så går en viss procent till kommunen. Här är det ju så att det är inget som går till kommunen. Vi får inte barnomsorg, vi har inte kollektivtrafik, vi har sjukvård jättelångt bort. Liksom allt tas bort, men vi ska producera elen här. Skogen ska huggas ner här och det tas massa resurser som folk nog inte tänker på att det är landsbygden. Ändå som tillhandahåller på något sätt, för vi ska då leva med de här vindkraftverken. Men vad får vi för det? Det är en känsla, tror jag, som många som bor på landsbygden har. Att det tas bort liksom förmåner. Om landsbygden ska producera då el i form av vindkraftparker, då måste det ändå vara att man får någonting tillbaka för att vi ska leva med ett väldigt högt buller och vi ska ha lampor som blinkar. Det som vi har som är lyxigt här, det är ju typ total tystnad. På natten är det kolsvart. Men tar man bort det också, vad ska finnas kvar liksom, som liksom gör att det känns värt att bo på landsbygden? Superintressant och jättebra medskick, tycker jag. Det är jättelärorikt och fantastiskt vackert. Ja, vad roligt. Ja, en stort tack för att jag fick komma hit. Ja, men kul att du kom förbi. Ja. Otroligt spännande och intressant att träffa Micke och Isabel. Jag tycker att de lyfter fram så grundläggande saker som man kan förvänta sig om man bor på landsbygden egentligen. Alltså att bussen ska gå, att det ska finnas en förskola och att skolan ska fungera. Det är vad vi alla förväntar oss av samhället, och bor man på landsbygden ska man inte förvänta sig mindre. Jag tycker också att diskussionen om vindkraft och hur man ska kunna återföra värden till landsbygden är också superintressant och en viktig politisk diskussion att ha. Också att vi måste se över och göra det möjligt för fler att odla och producera mat på ett hållbart, långsiktigt sätt. Jag tar med massor av saker från det här mötet och hoppas att ni som har sett det här inslaget också faktiskt känner samma sak. Det finns saker som vi kan göra bättre för att folk ska kunna bo och leva på landsbygden, för att det är bra för hela samhället.